Three, two, one. Så, nu är det dags att gå igenom något mer om puberteten. I puberteten sätts en sårväxt igång. Du får inte mer hår på huvudet, men under armhålorna, på överläppen och runt munnen, så kallad skäggväxt. Detta beror på att hormonerna sätts igång. Det finns en speciell hormon som kallas för testosteron, som gör så att man får mer hår på kroppen. Ju mer testosteron man har, desto mer hår på ansiktet får man helt enkelt. Det sägs att eftersom våra förfäder var tvungna att överleva kylan för flera tusen år sedan, hade de fått hår på kroppen för att överleva. Nu för tiden har vi inte lika mycket hår längre, eftersom det inte gynnar oss på samma sätt som förr. Håret hjälper också till att sprida doftämnen, med andra ord svett. Svett är något annat som man också får mer av i puberteten. Därför är man tvungen att duscha mer. Svettens främsta egenskap är att kyla ner kroppen vid överhettning. Olika människor svettas olika mycket, så var inte orolig om du svettas mycket. Det är helt normalt. Prestationsångest är vanligt bland tonåringar överallt. Ofta små personer som lever under prestationsångest väldigt dåligt och har det väldigt stressigt. Den ser ut på olika sätt för olika personer. Man har en känsla av att vara otillräcklig inför alla krav som man ställs inför. Inte bara av sig själv, utan lika väl av andra. Man tänker negativt hela tiden, till exempel att man kommer få IG på ett prov. Att man inte räcker till utseendemässigt eller som en vän. Att man inte gör bra ifrån sig. Man känner att det är som en tävling om att vara bäst. Vissa vänner ställer krav på att man måste uppföra sig på ett visst sätt. Man får helt enkelt inte vara sig själv även om man vill det. Man är rädd att bli utfryst och bortglömd. Slappna av och ta det lugnt. Du är bra precis som du är.